Denna historia tillhör mig. Jag har skrivit den själv och den berättar om ett liv med mina bröder Grimm. Till en början förstod jag inte hur det skulle gå till. Jag kunde ju knappt skriva. Men jag försökte. Ord efter ord i en lång rad. Berättelsen kom till mig. Så tydlig som om det vore igår och inte för alla dessa år sedan. Jag skrev så här. Mitt namn, Saga. Och allt börjar och allting slutar med en saga. Dikt är mitt namn och när vi kommit till slutet av vår berättelse vet vi mer än vad vi vet nu. Sköna skröna, tyck vi börja nu. Se så, det var en gång. Det är 11 januari, nödens år 1796. Hungersnöd och svält råder i hela Europa. På torget i den lilla staden Kassel, yr snön i den kalla nordanvinden. Folket fryser, tigger, ropar efter mat och ber om hjälp. Thank you.
något. Nej, nu är jag trött på det här. Jag blir ju blöt. Usch. Jag vill också vara med. Vad ska man ha er till? Ni riktar inte till något. Vi gör så gott vi kan. Det är inte så lätt. Jag är hungrig. Jag fryser så. Lägg dra veten på eld då, din latmask. Vi har ingen ved. Den är slut. Ni otacksammast av alla. Jag är hungrig. Jag fryser så. Ni gnir och gnäller och gråter för allt. Vad ska vi ta oss till? Våra barn svälter och fryser ihjäl. Jag vet nog vad vi ska göra med de små fula, vidriga ungarna. Tidigt i morgon när vi går ut i skogen för att leta ved, så tar vi med oss dem så djupt in i den tätaste skogen att de aldrig hittar hem igen. Nej, det går jag inte med på. De vilda djuren kommer döda dem. Din dumbom, tycker jag att det är bättre att vi alla dör av svältdöden? Till slut lät mannen övertala sig och gav motvilligt med sig. Ja, ja. Du får som du vill. Barnen som inte hade kunnat sova på grund av sin hunger har hört hela samtalet och den hemska planen. Gråt inte, Lissel. Vi kommer nog på något. Titta, jag har sparat några torra brödbitar. Om vi smular dem kommer smulorna visa vägen hem. Sov lugnt, lilla syster. Tidigt i gryningen, innan solen ännu hade gått upp, kom modern och väckte barnen. Stig upp nu, latmaskar. Vi ska i skogen för att leta ved. Gå längre och längre in i skogen. Hey.
det är alla brödsmulorna. Jag kan inte se en enda smula. Jag tror skogens fåglar har ätit upp alla brödsmulorna. Det var ju din dumma idé. Var inte alls. Var det ju visst. Sluta, William och Jakob, sluta! Vi måste hålla sams. Ja, Liselare, vi måste hålla ihop om vi ska klara oss. Ja. För oss finns ingen väg tillbaka. Hand i hand vandrar barnen tillsammans allt djupare in i den mörka skogen. Aldrig sett en cirkus förut. Grimms magiska gycklarsällskap. Grimms magiska gycklarsällskap. Vilka är det? Säg inte så. Man skämtar inte om sånt, Mimmi. Man vet aldrig. Vad dumma ni är. Bråka inte nu. Vad spännande. Undrar vad jag ska hitta på. Grimms magiska gycklarsällskap. Kom igen, jag väntar. Men cirkusen kommer ut. Låt oss få presentera de grymma, de galna, de grandiosa och de mest spektakulära Grimms magiska gycklarsällskap. Kom hit gott folk, ridån går upp och pjäsen kan börja. Vi är aktörer och detta är vår pjäs. Livet är en scen där vi gör det bästa vi kan. Då skurken är fast och faran är över. Ni ler åt spektaklet och skrattar åt clownen. Hjälten är lycklig och hon är förtjust. Och när allt till slut är över, ni applåderar och vi drar ridån. Grim, äntligen, vi har väntat på er. Vadå? Ja, det är häxan som har fångat barnen. Det är bråttom nu. Visa oss vägen. Thank you.
den gömmer sig kommer hon fram ur det svartaste, mörkaste mörker. Hennes skrik får blodet att frysa till is. Ni gjorde helt rätt i att sända bud efter oss. Hur många har sett henne? Alla vi barn som måste gå förbi hennes gamla stuga in till byn. Då kan man höra henne säga: vem är det som knackar på min dörr? Är det vinden eller något små söta goda barn? Var inte rädda små barn! Kom in och stanna hos mig! Precis så säger hon och sedan vill hon bjuda pannkakor med jordgubbsylt. Hon är faktiskt en riktig häxa. Hon skrattar jätteelakt. Det blir dina läcker bitar. Hon har trolldom i fingrarna, hennes ögon lite röda som eld. När hon väl hade fått barnen sin våld, dödade hon dem, stekte hon sin stor ugn och åt upp dem. Men för 100 år sedan var det 2 små barn som hette Hans och Greta som häxan skulle äta upp. Men istället så puttade Greta in häxan i ugnen och stektes till döds. Men nu har hon kommit tillbaka. Flera kvällar har hon sett henne vandra fram och tillbaka med den gamla stugan. Hon skjuter, skriker och jämlar sig. Och med knarrig röst väter hon: mager eller fet, imorgon ska jag äta upp er. Vi har talat om den här hemska historien. Så ni tror oss? Vi tror allt ni säger, fru. Kom till den öde stugan imorgon natt om ni vill se henne med egna ögon. Vi vet inte vad vi ska ta oss till. Hur kan ni hjälpa oss? Vad säger du om den här saken, Diesel? Det står här att vi kan prova att genomborra henne med rödglödat järn. Hon har allt för stora krafter. Hon är farlig än vi tror. Eller här. Den här är ännu bättre. Vi skjuter henne rakt i hjärtat med en pil doppad i tårar från ett litet barn. Nej. Vi kan bara driva bort henne om vi använder den här. Det är en spegelskärva. Den kommer från en elak drottning som en gång för länge sedan ägde en magisk spegel. Då häxan ser sig själv i spegeln reflekteras allt ont och hon krymper och försvinner för alltid. Vi måste överraska henne. Hon får inte se oss förrän...
Vi är helt klara att möta henne. Hjälp! Hon försöker välta ner hela huset. Fort Jakob, ta fram spegeln, skynda dig. Håll upp spegeln och låt ni se sig själv. Hon är här. Nej, jag tar inte. Hjälp. Inte rädda för dig. Will, hjälp. Hon har fruktansvärda krafter. Håll upp spegeln. Är hon borta? Försvann hon för alltid? För alltid. Den nattsvarta makten är borta för evigt. Men det kostar ju förstås en slant. Tack. Åh, 50 spänn. Tack. Spänner oss. Hur funkar det? Vad håller du på med? Varför tog det sån tid? De här smutsiga lortögarna och paddor som jag bara snubblar runt i. Min kära lilla syster, du är en strålande skådespelerska. Jag tror jag blir galen och jag får ingen luft i den förbaskade masken. Utan dig, nu skulle ingenting av det här gå. Jo, all den här röken, allt luktar sot och aska. Aska? Askungen? Du är den bästa häxan vi någonsin haft. Vad ser du? Ingenting. Kom, nu går vi. Ja. Men någon gång skulle du spela på en riktig pjäs. Med riktiga skådespelare, på en riktig scen. Och jag skulle vara stjärnan. Den berömda Lisa i Grimm. Bavoren bar i slottet, i en vacker klänning. Och trippa runt i skor av glas. Ja. Vad vore väl en bal på slottet? Hello, baby, you called, I can't hear a thing. I have got no service in the club, you say. What did you say? Oh, you're breaking up on me. Sorry, I cannot hear you, I'm kinda busy.
snortunge där att göra? Du har varken kläder eller skor. Och du kan inte dansa. Vi vill inte bli utskämda för din skull. Nej, Askungen, så som du ser ut blir vi utskrattade. När Askungen blivit ensam gick hon till sin moders grav, satte sig under hasselträdet och ropade: Den lilla fågeln kom genast och i näbben bar en klänning i silver och guld. Och dessutom ett par skor av glas. Vad är med dig, Jakob? Varför stirrar du så konstigt? Rida kors och tvärs genom Tyskland. Klä ut oss och leka häxor. I det här livet. Var det därför jag lärde mig att skriva? Men Jakob, du är poeten. Du ska anteckna och skriva ner allt vi hör och ser. Allt som berättas för oss. Sagorna, myterna, legenderna. Det är en skatt och de får inte glömmas bort. Och du var sagoberättare. Sagoberättare? Är det ord? Sluta! Vilhelm Jakob, sluta! Vi måste hålla sams! Lisa har rätt. Vi måste hålla ihop om vi ska klara oss. Nu säger vi godnatt. Och ingen ska komma mellan oss. Ingen förglädda odjur, häxor eller elika drottningar. Vi följer vår plan. Lämnar byn tidig i gryningen. Och nästa skådespel. Så konstigt, jag har bara en sko. Tidigt i skogen, strax utanför den lilla byn Schwaben. En liten flicka sätter på sig sin röda kappa. Flickan nynnar och kråkorna kraxar hest. Titta, vilken vackra nypon du växer in i gläntan. Nypon är större, det är där borta. Och där. Aj. En, två... 3 droppar blod. Men vad har vi här? En sådan sötnos ute och går. Dessutom alldeles ensam. Så stora öron du har. Det är för att jag ska kunna höra dig bättre. Men så stora ögon du har. Det är för att jag ska kunna se dig bättre. Vilken förskräcklig stor mun du har. Det är ju fast jag ska kunna äta upp dig. Hjälp! Skrik du. Det är ändå ingen som kan höra dig. Hesa! Ondska lurar i mörkret under månens kalla resa. Du ser en syn som får blodet att stelna. Du försöker skrika men blir förlamad av fasa. Nattens svarta väsen utan själ kryper, kryper, kära. Drar dig ner i djupet för att hemsöka det som aldrig vaknar till liv igen. Vi är ute efter dig.
din morgon, grimisär. Det är med stort nöje jag kan presentera mig själv. Den fruktade, den hänsynslöse, den grymmaste av dem alla. Den store tortyrmästaren. Jag mig själv och detsamma Louis de la Torture. Ursäkta, vem? Voilà. Nå, upp och hoppa med landsvägstrykare. Ni ska ställas inför rätta. Vi har inte gjort något. Ni är anklagade för lite varje. Svindel, stöld, bedrägeri och lite annat hokus pokus. Men ni har ju helt fel, vi är ju lärda män. Och det lägsta straffet är döden. Men det gör vi för litteraturen och konsten och poesin. Jag är författare, Lisel är skådespelare och... Jag är teaterdirektör. Ursäkta. Om jag kysser någon kanske den blir en groda och så slänger vi grodan i den gamla brunnen. Det funkar. På den tiden för länge sedan då alla önskningar gick i uppfyllelse. Åh, här är så förskräckligt varmt. Jag måste gå och svalka mig i den gamla brunnen. Den är så djup att man inte kan se botten. Varför gråter du så? Jag kan hjälpa dig. Jag gråter för att min guldkula ramlar ner i brunnen. Vad får jag om jag hjälper dig?
Jag lovar dig vad du vill, bara få tillbaka min guldkula. Och som tack vill grodan följa med prinsessan in på slottet, äta middag med henne och sedan sova i prinsessans säng. Så, nu är jag mätt och trött. Bär mig nu in till din mjuka sidensäng och låt oss sova. Nu har fått nog av din otäcka kalla vattenplaska. Nu kan du vila din tjocka fula groda, sa prinsessan och slungade grodan med all sin kraft in i väggen. Men se, i samma ögonblick förvandlades hon till en ung, vacker... Grimisar! Var är barnen? Vilka barn? De småsatta barnen från den lilla staden Svabben. De är spårlöst borta, försvunna. Nej, fast vi har aldrig varit i Svabben. Nej, vi svär. Det var inte vi. Naturligtvis inte. Vi har espionerat överallt. Och vi har följt er en mycket lång tid. Man kan säga, hur säger man det? Att ni har fått konkurrenter i staden Svabben. De arbetar som ni, de trollar som ni och gör allt exakt som ni. Res till Svabben. Hitta era bedragare och de försvunna barnen så slipper jag döda er! D'accord. I'm living in that 21st century, doing something mean to it. Do it better than anybody you ever seen do it. Screams from the haters, got a nice ring to it. I guess every superhero need his theme music. No one man should have all that power. The clock's ticking, I just count the hours. Stop tripping, I'm tripping off the power. Broken, the school's closed, the prison's open. We ain't got nothing to lose, motherfucker, we rolling. Motherfucker, we rolling. With some light-skinned girls and some Kelly Rollins. And this white man world, we the ones chosen. So good night, cool world, I see you in the morning. I see you in the morning. This is way too much, I need a moment. No one man should have all that power. The clock's ticking, I just count the hours. Tripping, I'm tripping off the power. Till then, fuck that, the world's ours. Fuck this Chanel and the whole cast. Tell them Easy said they could kiss my whole ass. More specifically, they could kiss my asshole. I'm an asshole. Niggas sauce is Napoleon, my furs is Mongolian. My ice brought the goalies and I embody every characteristic of the egotistic. He knows he's so fucking gifted. I just needed time alone with my own thoughts. Got treasures in my mind but couldn't open up my own vault. My talent, like creativity, purity and honesty is honestly being crowded. Någon här? Hallå? Vi vill inget ont. Hallå? Vilka är ni? Vi är syskonen Grimm. De vet inte vilka vi är. Vad vill ni? Vi kommer från byn Kassel. Det är från onda förtrollningen. Det onda har kommit tillbaka. Byn är förbannad. Försvinn härifrån! Mamma, pappa, det är de berömda Grimm. De kan trolla. De kan hjälpa oss. Snälla mamma, pappa, lyssna på dem. Det är flera barn som saknas. Skogen är förtrollad och skogen har tagit barnen.
Vi behöver en vägvisare. Någon som känner skogen. Det finns en. Tvi, tvi, tvi. Den fördömda. Tvi. Samtidigt vid stugan, vid skogens bryn. Våra vänner knackar på dörren. Dörren öppnas och det går in. Ursäkta oss, vi är syskonen Game. Vi är här för att leta efter den försvunna barnen. Vi behöver en vägvisare. De som känner skogen och alla farliga stigar. Jag känner skogen och skogen känner mig. Jag har väntat på er. Visste du att vi skulle komma? Så du vet att flera barn är försvunna? En av dem var min syster. Vi tror att det vilar en förbannelse över byn. Och bifolk typ är skuld. Tror att jag bryr mig vad de säger mig i byn? Vem är det där? Låt mig presentera mig. Er har jag kallat på, men inte honom. Vän eller fiende? Jag är i Totikonstens mästare. Det är med ett stort nöje jag kan presentera mig själv. Den fruktade, den hänsynslöse, den grymmaste av dem alla. Den store Totimästaren. Jag mig själv och detsamma Louis de la Torture. Voilà. Nå, lilla fröken Skogsvå. Nu ska visa oss vägen. Vare sig du vill eller inte. Och du ska visa oss vägen nu. Förstår du? Patask! Efter er. För mig. Friska röda äpplen till salu. Som färdkost på sagans stigar. Jag tror inte vi kan presentera oss. Mitt namn är Liesel och det här är mina bröder William och Jakob. De berömda bröderna Grimm. Mitt namn är William. Anna. Anna den vilde, stigfinnaren. Kallar mig gärna bara för Anna. Det var på såna här platser för länge, länge sedan som sagorna uppstod. Det var en gång. Bra, det var en gång. Det är som om tiden spricker och vi glider in i sagornas magiska dunkel. Det finns alltid en naturlig förklaring. Låt mig undersöka saker med om det. Macka Per. Hallå! Vänta på oss. Det är ingen fara. Vart man går känner man skogens kraft. Jag känner det också. Det är så rädslan och ondskan kommer krypande. Bakom oss, någon som följer oss. Framför oss, farlighet för varje steg. Som om någon tittar på oss. Kan vi inte vända? Jag törs inte gå längre. Jag är rädd. Tänk om vi inte kommer tillbaka. Tänk om vi... Där. Döden där. Bien. Ja, där Cisco. Und, bröd och död. Eller hur? Se så. Allez. Fortsätt gå. Vad är det? Hej. Ja, Jakob. Vi måste hitta barnen. Vem eller vad som har tagit barnen? Vi måste hitta dem fort. Det är dumma vännen att tro att det är skogen som har tagit barnen. Nonsens. Bababel. Här börjar den förtrollade skogen. Oh, oh.
Nej! Det gör ni inte! Och göm mig inte till Atleje! Och förolämpa mig inte! Jag tror inte på människor ätande träd och buskar! Och jag tror inte på era tramsiga sagor! Uppställning! Uppställning! Jag befaller er, kommissär! Fortsätt framåt! Och du, lilla fröken Skogsrock, du ska visas vägen. Förstår du? Vare sig du tror på sagorna eller ej, ska du ha en sak klart för dig. Lämna aldrig stigen, för att om vi gör det hittar vi aldrig igen. Följ mig! Sovande urinstaden är vaktad som en växande rosenhäck. Man har försökt hugga ner häcken, men ingen har lyckats. Sluta babbla om övernaturliga saker! Det är bara vidskepelsen och rykten! Alltihop! De är bara simpla tjuvar och lögnare allihop! Ja, jag vill skapa ordning! En rosenhäck. En sovande urinstad. Ett torn. Det här är ju en riktig saga.
Vi borde verkligen söka igenom tornet. Vi kanske kan hitta de försvunna barnen. Bing! Bra idé! Nej, men alltså jag tänkte att jag skulle börja jobba. Men porten in till tornet försvunnit sina 100 år tillbaka. Många har försökt tränga sig igenom den täta rosenäcken, men ingen lyckades. De som lyckades ta sig igenom förvandlar X-mässen till statyer. Det är en liten fönsterglugg högst upp. Då för länge sedan kunde folket i staden höra de mest förfärande skrik från gluggen. Men det var länge sedan. Hur kan du veta allt? Varför är du rädd som alla vi andra? Jag har gått på sigarna som ej jag kan minnas. Men nu viskar träden och fåglarna att de onda makterna som sovit 100 år återvaknat. Berätta mer, vad hände här? Då för länge, länge sedan levde här en ond häxmästare. Var det hon som lät bygga tornet? Hennes enda önskan var att få ett evigt liv, evig ungdom och evig makt. Hon byggde tornet för att fånga stadens alla unga barn. Men då folket i staden ville skydda sina barn, lät häxmästaren i vredsmod en 100-årig sömn falla över staden. Till slut sov alla i staden. Från kungen till den yngste kökspojken. Hästarna i stallet och hundarna på gården. Och blommorna och träden slöt sig som det gör när mörkret faller. Och natten blev lång. Sagan om tornet som vaktar den sovande ruinstaden. Eller kanske Törnrosa av Jakob Grimm. Så högt att ingen kan nå upp. Ett torn där ingen levande själ varken kan ta sig in eller ut. Ett torn med ett tornrum högst upp till. Där ska låsa in stadens ung och där ska äta deras hjärta och dricka deras själar och på så sätt ska jag alltid vara ung. Häxmästaren använde sina onda, magiska, hypnotiska krafter för att locka till sig Anna och Liesel. Som levande döda vandrade de genom den dolda porten upp för den smala spiraltrappan. Efter 1000 och 1000 steg i det mörkaste av mörker
fanns det en liten dörr vid trappans slut. I dörren satt en gammal rostig nyckel. Det låste som i trans upp dörren och trädde in i tornkammaren. Ett torn att det från världen skilja. Från och med nu ni leva efter min vilja. Välkomna Anna den vilde och lilla Lisel. Er har jag väntat på i 100 år. Jakob, vakna! Vart är Anna och Lisel? Vart tog Louis de la Trottu i vägen? Jag vet inte, de var ju här alldeles nyss. Vi måste hämta hjälp i byn. Vi kan inte slåss ensam mot en förtrollad skog. Du är bara rädd. Bara rädd? I skräckslagen. Och det borde du också vara. Hela livet har jag studerat sagor. Det här är på riktigt. Nej, det här är vansinnigt. Det är som i ditt huvud. Jag håller på att bli galen. Tro mig, William. Det här är på riktigt. Jag behöver din hjälp. Men sluta, Jakob. Det här tar livet av oss. Kom tillbaka. Jakob, kom tillbaka! Men vi måste göra det här. Vi måste rädda Lisel och Anna. Vad vill jag ska göra då? Du är min bror. Vi måste hålla ihop om vi ska klara oss. Först måste vi ta oss igenom Rosenäcken och sen vet jag inte. Jag går in. Han går in. Vi går in. Just den här dagen hade 100 år förflutit. Just den här dagen kom en ung, vacker och modig yngling med sin följeslagare för att lösa förtrollningen. Just den här dagen öppnade sig törnrosorna och liksom bugade sig för de modiga ynglingarna. De vassa taggarna var borta. Snart är vi ett, mina älskade. Jag ska äta era hjärtan och dricka era själar. Tillsammans ska vi fullborda förtrollningen. Ja, min mästare och härskare. Anna, Lisa, lyssna inte på henne! Ser ni inte i ögonen? Avbryt mig inte! Jakob, vi har gått rakt in i sagan. Det här är din värld. Bara du kan avsluta sagan, bara du kan skriva slutet. Men jag vet inte hur sagan slutar. Tänk ut ett slut, annars glider vi. Annars spricker tiden och vi glider in i sagornas magiska undamurk. Tänk ut ett slut! Ge mig evigt liv och evig ungdom och jag ska få evig makt. Nu! Döda henne, William. Ta din kniv och skär ut hennes hjärta. Börja med vem du vill. Förlåt mig. Hon är döende, William. Det är ditt fel. Du dödade henne. Vilken vacker godnattsaga det här blir. Eller hur, Jakob? Skriv din saga. En kyss, min vackra prinsessa. Nej, kyss inte! Jakob, rädda oss! Vänd dig om och lyssna. Med denna besvärjelse befaller jag dig att försvinna för alltid. Summis, desiderantes, affectibus, physicis in atrium. Vad har du gjort? Hjälp! Din egen förbannelse för dina förfäders onda hjärtan. Kta,
Hon andas inte. Inga andetag. Den vackraste och modigaste. Vänta. Jag kan ju den här sagan. Förtrollningen kan bara brytas med en kärlekens första kyss. Mitt namn är Saga. Och allt börjar och allt slutar med en saga. Dikte är mitt namn, och nu när vi kommit till slutet av vår berättelse vet vi mer än vad vi visste innan. Sköna skröna, tycker vi sluta nu. Då var sagan slut. Nu tillhör sagan er. First you loved me and I let you in.
made me feel like I was born again. You empowered me, you made me strong. Built me up and I could do no wrong. I let down my guard, I fell into your arms. Forgot who I was, I didn't hear the alarms. Now I'm down on my knees, alone in the dark. I was blind to your game, you fired a shot in my heart. Took me to heaven, let me fall down. Now that it's over, I'm gonna carry on. Lifted me up and watch me stumble. After the heartache, I'm gonna carry on. And it's not you. You broke my heart. You can't break it.